Hjärtligt välkommen till en YouTube-video. Vi är mitt i lilla badrum här. Alltså, som att jag ber om ursäkt redan från början. Ljuset kommer vara som det är. Det är inte det perfekta, det är inte det bästa. Men välkommen i alla fall. Idag ska vi köra lite så här hur man ska djuprengöra sitt hår. Och sen ger det vård och glans och lyster så att det fortfarande känns fräscht och ungt och nice. Och så, nu när man har fått igenom och fått håret lite blött och nice och fin, så ska man ta vårt djuprengöringsschampo och mitt från märket Lakme, eller Lakme kanske man säger, men vad gör det här med hundra? Man kan inte uttala allting här i världen. Och själva anledningen till varför vi använder ett djuprengörande schampo, det är för att det ska ta bort all orenheter i håret, såsom hårvårdsprodukter och annat skit. Och när man fått igenom hela håret så ska man låta det vara i några minuter, så låt det i mellan 1 till 5 minuter, och så hörs vi senare igen. Och nu när vi har skilt ut det djuprengörande schampot så vi fått bort alla de här dåliga ämnena, då rör vi steg nummer 2 och det är inpackning. Och jag kommer använda den här inpackningen som är från American Oil, för jag tycker den är jättebra, ger väldigt mycket fukt eftersom att jag tycker att mitt hår behöver väldigt mycket fukt. Den har lyster, den har volym och den har vad vi behöver, men lite fukt kan alla behöva. Det är så att det inte behöver någon fukt. Ni ljuger för er själva. Och nu när det är dags för inpackningen så tar ni en stor liten klick så här i hela håret. Och sen för det jämnt och fint i hela håret, eftersom att schampo först öppnar upp håret. Och inpackningen kommer innehålla alla de här bra och viktiga ingredienserna som ni behöver. Bland annat den här innehåller mycket fukt och näring. Och det är någonting alla behöver. Och sen att ni inte behöver det så ljuger ni. Men det finns olika inpackning beroende på vad man behöver. Man kan behöva fukt, man kan behöva näring, man behöver volym, färgat, slitet, skadat. Men eftersom att jag oftast har ganska fint hår, det behöver bara lite fukt ibland, så har jag min. Och det som är så positivt är att du kan ha det i hur länge du vill. Så nu är det bara att smeta ut i hela håret och se till att det blir ett jämnt och fint lager. Och det som är bra med inpackning är att du kan ha det väldigt länge, du kan ha det lite kring. Det rekommenderas 1 till 5 minuter, men om du vill kan ha det 5 timmar, du kan ha 8 timmar, du kan sova med. Du kan ha exakt hur länge du vill. Så, då vill vi börja med steg nummer 3 och det är balsamet. Och balsamet gör som tvärt mot schampot, så öppnar schampot upp. Inpackningen ger bra saker och balsamet stänger igen och sluter håret så att den inte släpper iväg de här bra sakerna. Och balsamet förhindrar även att kluna toppar händer och sker. Så då tar vi balsam som även jag från American Oil-serie som är för torrt hår och tar några. Och var inte snål, det tråkigaste det kan vara att vara snål med det här. För det ska vara rikligt stor mängd så det blir nice för ditt hår. Och balsamet tar du bara en stor klick i handen och för ut över hela håret så blir jämnt och fint. Och har du i några minuter så här så att det hinner verka och verkligen stänga igen dina toppar igen. För det minsta du vill, du har några kluvna toppar, för vem vill ha det? Nej, absolut ingen. Och senare så sköljer du bara ur det sen när du känner dig klar och nöjd. Och sedan låter du det här bara vara i några minuter innan vi går mot sista steget i den här lilla rutinen. För att få både lite djuprengörande i håret, men samtidigt vi går tillbaka lite lyster och glädje till håret. För att ditt hår behöver lite värme, energi och lyster och glädje. Där var min tvätt klar. Och mellan varje steg så är det jätteviktigt att ni sköljer håret jättenoggrant och lämnar det handdukstork, som jag tog med en liten handduk och så. För det viktigaste är att ni tar produkter, det kommer inte ge en lika stark effekt ifall det är vatten redan i håret, för då kommer det spä ut effekten. Men nu kör vi sista steget som är en olja, och det finns olika oljor, olika tjocka oljor, men jag har den här bioorganic oljen som är från Lakme. Och nu känns det mig väldigt mycket från Lakme, men jag fick testa lite nya produkter från jobbet och då var bland annat lite från Lakme, och då kände jag, why not? Så vi ska ta lite i handflatan. Ta några droppar, max 5 stycken. Och sen så kör du in det i håret. Och det viktigaste är ifall man har långt hår, inte brukar duscha håret ofta, det är att inte ha det i hårbotten. För då kommer det verkligen, boom, bli fet. Och måste ta massor med torrschampo och börja duscha håret oftare. Jag tar lite torrhåret, bara för att jag har ett torr hårbotten. Samtidigt så har jag kort hår, så jag duschar håret väldigt, väldigt, väldigt ofta. Så att det blir oftast ingen stor skillnad, men nu var det här klart och gjort. Och jag ser så här att, ja, hela favorit smink har försvunnit. Men vad är det där om 100 år? Tack för att du följde med, hoppas ni lärde någonting. Så hörs och syns i någon annan video. Och det här glöm inte bort, det ska ligga i. Det ska bara ligga i, det ska ni inte skölja. Så puss och kram.